can get it with my hip hop and my shoulder as my stand up. So we might not get it, my mind must have that manera we go on my order. Tai ta vieta, ta, tas kundas šimnė, šo, tas būdėjau kutą išmesti, šis kundą esu džėlas ir maksimalą. Bet ir tas kutą vi savettunun ir vanlėjų šimnė yra jo einstaklingar su šimnė. Ir tu ir savettunė šimnė spesiella, vis man kvar vinna savettunė, så hei man altså, hei man orda gott liom, ja. Så man ganska nekran, altså man vinner som man li, det gjør ganska kontrast til å vinna som einstaklingar. Ja, ja, det viser det at altså, vi det ikke bare går einstaklingar, men vi det lije som heil, det krever nek at man er fyra gode summer, det ikke bare så å si at man finner fyra ordentlig sjolta summer, det riktig da, så. Ja. Og altså, en av feit og gal 1, Kjørn sier og gal 2, Kjørn sier og gal 3, Fyrir gæl fyrir að eru fyrir, gæl fimm Shetland og gæl sex eru Gibraltar. Og Frólogi spikar nýr í höllunni, hann hefur akkurat annonsera allar pær svimjarnar som skulle í gang. Og nú fyrir svo að vera klost og það fyrir svo smátt að stilla sig upp. Og 16 år gammal Magnus Jakobsson byrjar, heldur hann hefur nervar. Ja, ég vatir það, nú stendir nekvo aðgjör það. Tjörkis akkurat fór sæni eru margur í Gjörskvöldin. Vi vant ikke til å ville gå enda til her. Nå er det spent. Høttelig for sikt av gåse som kjøtt som sløyder vi her. Til takk nå er det vel. Og så er det for en gang vi. Fyra fjerner og trus med der fra inn. Her for å komme inn og vente. Magnus Jakobsson er fremste. Han er fremste og venter fest. Han venter fest av gal fyra. Sjönes stendur Paul Jónsson som var klar att ta över det där kommer över nu. Nu får vi så första del tvåna. Paul Trush med där tror ju ju. Mitchell Trush måste det vara för ju ju mycket ju. Paul Jónsson som var det så fina stan. Och Paul väntar på första blåsen. Paul väntar så bra är så första blåsen. Sjöne är där Hejen Lisberg Olsen. Hejen Lisberg Olsen tar över. Vid är det några fåar under den första och öre plåsen. Men Hejen stryker oss där. Hejen är väl en halva första plås i innanför. Hejen Lisberg Olsen. Han är främst där. Och tattar i kapping med Gernsäg. Till Anke Moner. Han kom in för det sista fjärg. Och så för Paul Astell. Kom så Paul. Hette är en sportstyr. Och det är Anke Monera. Det är Anke Monera. Den kommer in här och vänta. Kom så. Paul kom nu. Det är Anke Monera. Den går in där. Det är Anke Monera. Men det följer och kan sig. Kommer vi vända 400 meter. Kommer vi att utspela fly. Ja. Det gör han hit. Det gör han hit. Paul Johansson svamte hjem en sørste nøte, og vi da har vunnet godt, og vi får vunne opp kloss, kloi. Takk for det seneste, vi må si, fantastisk. Ja, det er helt altså, at det er utrolig det her da. Så du sa, så er det ikke midten der, men det er lykke, at det klarer det synes seg godt, at det er ordentlig menn der for synes seg, det er helt sikkert. Det var en lutt av lødhjul som vi borde etter lydet vet at det er kvarfattel og deiltøyene som vi finker, men det er en enda av en kjøtt, så vi borde faktisk en lutt som blåpar fremme ved alle veien. Jo, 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 men så er det så bare vi. Magnus Jakobsson som får ut, han teker det bare veien, og så tar halte det godt, ja, der oppe.